vill jag hälsa er välkommen till gudstjänst i Korskyrkan. Det är september månad, då är det ju nästan höst. Och det är klart, tittar man på temperaturen i natt och i morse så blir man ju nästan livrädd och tänker, är det jul snart eller vad är det? Men vi tror att det är fortfarande lite sommar och lite somrigt. Vi önskar få lite mer av det i alla fall. Välkommen i alla fall till gudstjänsten och välkommen till du som finns med via streaming också och tittar på YouTube-kanalen. Du är i Korskyrkan nu, även om du inte sitter här bland oss. Den här gudstjänsten ska vi få lyssna till Magnus Alfons som är vår gäst den här helgen. Han har varit med på en ledardag igår. Han är pionjärstrateg. Var det så titeln? Det är en väldigt fin titel. Han kommer tala om det som är en av våra grundstenar, nämligen att Jesus älskar Uppsala. Och mycket annat också, men nu fokuserar vi på det. Så det blir temat. Det blir nattvardsfirande också, ni ser att bordet är dukat här. Och lite andra saker. Men vi ska börja med att lovsjunga Gud. Varsågod, lovsångsteam och led oss. Och vi står upp när vi lovsjunger. Jag förtröstar.
Prisar livsdagen lång.
Ni, om ni inte redan har gjort det, så vi släpper iväg er. Önskar er allt gott på eran gudstjänst. Det är ju den minsta gruppen, eller de minsta kan vi säga. Så, tack för att ni var med i början. Ha det så bra. Där går de iväg. Så, för en 2 veckor sedan så hade vi ett val, ett viktigt val här i kyrkan. Vi valde en ny ordförande. Det brukar man ju inte göra så där jätteofta, men nu har det varit lite tätt av lite olika orsaker. Inga stora problem, det är inte det det handlar om. Men David Syrenqvist, välkommen fram. Han blev vald då för ungefär 2 veckor sedan. Då kan man ju fråga så där, hur känns det? Men det känns lite tidigt att fråga. Jag tänkte ha en mikrofon till dig kanske. Ta den här. Så jag ska inte fråga det, den frågan, utan jag tänkte fråga 2 andra saker bara. David, när du inte är här i kyrkan och leder styrelsemöte, vad gör du då på dagarna så att säga? Ja, på arbetstid så jobbar jag i Stockholm, men jag är inte alltid så mycket i Stockholm, men jag jobbar där på en bygghandelskedja som IT-chef. Och på kvällarna är jag väldigt mycket hemma och fixar hemma i trädgård eller hus. Det gillar vi hemma att fixa med. Så det håller jag på. Och alla vet ju vad en IT-ansvarig gör, så det behöver du inte berätta då. Ja. Vi tar det sen. Men en annan fråga. Får gärna berätta om någon kommer på så vet jag. När blev du en kristen? Ja, jag har alltid varit uppvuxen det. Så att, men jag kommer ihåg när jag blev döpt. För jag har väl inget exakt datum på det. Men jag vet att jag blev döpt faktiskt på ett läger i Uddevalla. I havet. Kallt var det. Men det var, ja, jag kan ha varit någon gång 12-13 år där någonstans. Så blev jag döpt. Men jag är uppvuxen i ett kristet hem, vilket är fantastiskt lyckligt lottad att få vara det. Okej. Och nu är du ordförande. Och nu ska vi be för David. Det är därför jag plockar upp det egentligen. Så att vi reser oss igen. Och ni som är med som församlingsledare, vill ni komma fram och så kan ni vara med och välsigna David. Det är en viktig uppgift. Det kanske tänker så här, oj, det är ju tungt att vara ordförande. Men som alltid så finns det en ansvarssida och så finns det en välsignelsesida. När man ställer sitt liv och sina gåvor till Guds förfogande. Och det tror vi att du ska få mycket del av välsignelse, både du och din familj. Så det ber vi om nu. Jesus Kristus, tackar dig för David, hans villighet att gå in i den här uppgiften. Tack för att du har varit med från första stund när han formades och du gav honom gåvor och utrustning. Och vi vet att han fanns i din tanke då, Herre. Och kanske för just den här speciella uppgiften i den här tiden, att han får vara ordförande i vår församling. Och jag ber, Herre, att din helige ande ska leda honom, välsigna honom, smörja honom med den kraft och vishet, tålamod ibland, Herre, och allt det som vi tror att en ledare behöver. Herre, vi ber om din nåd och din välsignelse också över familjen. Låt dem känna att det finns ett beskydd också. Och att det är många som omsluter honom. Precis som vi står omkring honom just nu, Herre. Att det inte bara var en söndag förmiddag, utan det gäller alla dagar. Vi ber och vi välsignar och vi uppskattar. Och vi ber om ett beskydd och ledning över hans tjänst. I Jesu namn. Amen. Men någon mer av er be också? Ja, här är vi innesluter David i den nya uppgift som han har i församlingen. Herre. Jesus. Och vi beder om kraft, Herre. Vi beder om förstånd. Vi beder om vishet i alla uppgifter som han kommer att möta, Herre. Och gör honom stark, Herre. Stark inför dig, Herre. Jesus. Låt han ha ett hjärta också för församlingen. Och det arbete som vi utför i församlingen, Herre. Och led honom, Herre, genom den heliga ande. Herre, vi beder. Och vi beder också att du ska ta hand om hans familj. Och du ska beskydda hans familj. Och du ska vara med honom i hans arbete under dagarna, Herre. Och Herre, i grannskapet där han bor, att han får vara till välsignelse. Vi beder i Jesu namn, över David. Amen. Amen. Herren välsigne dig
och bevara dig. Och Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Och Herren vände sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Amen. Tack. Hälsningar till Emmy och de tre barnen också. Så. Torsdag är en speciell samling för alla ungdomsledare. Och jag ber er som församling, be för den kvällen. Att det blir en riktigt bra kväll på torsdag. Och så på lördag, då kommer något viktigt. Församlings- eller gemenskapsdag i Alunda. All information finns på hemsidan. Och ska du vara med så anmäl er idag. Så att vi får informationen senast imorgon. Kom ihåg det. Att finnas med där. Det blir en äktenskapskurs som startar också lite längre fram. 7 stycken tillfällen med start då den 21 september. Du ska också anmäla det via hemsidan. Vi kommer också starta en alfakurs i oktober månad, den 5 oktober. Det är tisdagkvällar, 8 stycken kvällar. Hjälp till och bjud in till alfakursen. Och du som är ny i kyrkan, det finns personer här ute som vill guida dig eller ge information om hur det är att röra sig här i Korskyrkan. Och det är efter gudstjänsten då det är kyrkkaffe. Och vi tänker på att pandemin är ju inte riktigt slut än, att vi sitter lite utspridda och det är ju dukat på det viset att vi ska kunna klara av det. Men det är bra att du blir påmind om det också, att det är läget just nu. Så, vi ska göra en insamling. Det gör vi alla gudstjänster. Och det är bra att kanske ha lite instruktioner. Vad ska man tänka på när man ger till Gud, som det egentligen är då? Då kan man tänka på vad det står i Andra Korinthierbrevet 9. Att vi ska ge efter vår förmåga. Då är det väldigt bra att använda procentsatser. För då kan man ju liksom lägga det på det som är vår inkomst. Och vi brukar säga att ge en tionde, det är bra. Det är en god regel som Gud välsignar. Vi försöker ge generöst. Paulus säger så här. Om den som sår snålt, han skördar snålt. Men om du sår rikligt så blir det en riklig skörd. Generöst är också en sån där nyckelord. Planerat, det vill säga om jag ska ge till allt annat först kanske det inte är kvar någonting jag ska ge till Gud. Så vi planerar och försöker tänka det här ska jag ge som min gåva. Vi ger regelbundet, det vill säga utgiften är ju ungefär lika månad efter månad. Och det beror också att vårt givande är regelbundet. Och så det sista, med glädje. Och då tror jag Paulus egentligen menar frivilligt. Jag vill vara med och ge, för det står att Gud älskar en glad givare. Lite instruktioner. Du får ge på ditt sätt, antingen genom att swisha i gudstjänsten idag, en del genom postgiro. Eller plusgiro heter det. Och andra banköverföringar. Du som har kontanter. Det finns då collectboxar. När gudstjänsten är slut och vi går ut. Då kan du lägga din kontantgåva. Vi sjunger under tiden som vi ger. Och vi ska sjunga om att se jag vill bära ditt budskap Herre. Tack för det som du vill ge. Att andra där din
God morgon. Härligt att se så många så här tidigt på morgonen. Jag heter alltså Magnus Alfons, har arbetat som missionär i Mongoliet i 10 år på 90-talet och sen 10 år i ett land i Mellanöstern. Men sen 7 år tillbaka så bor jag och min fru Maria i Linköping. Jag jobbar som pionjärstrateg på Evangeliska Frikyrkan som Anders sa. Men vi ska inte prata om mig idag, utan vi ska prata om Jesus och vi ska prata om Uppsala. Det är väl en jättebra kombination. Eller? Amen. Ja. Vi ska läsa 2 bibelord ur Johannes evangeliet. Det första kommer här, Johannes 3 och 16 och 17. Där står det att så älskade Gud världen att han gav den sin enda son. För att de som tror på honom inte ska gå under utan ha evigt liv. Ty Gud sände inte sin son till världen för att döma världen, utan för att världen skulle räddas genom honom. Och flera kapitel senare i slutet på Johannes evangeliet, kapitel 20, vers 21 och 22, så säger Jesus så här till sina lärjungar. Det här är efter att Jesus har dött och uppstått. Jesus sa till dem igen, frid åt er alla. Som fadern har sänt mig, så sänder jag er. Sen andades han på dem och sa, ta emot den helige ande. De här 2 bibeltexterna är i 2 helt olika sammanhang och handlar om 2 olika saker på många sätt, men också väldigt mycket om samma sak. I det första så såg vi att Gud älskar hela världen. Och därför så sände han Jesus. Så Gud älskar världen och ur den kärleken så sänder han Jesus till världen. Jesus kom, Jesus levde och visade vem Gud är. Han dog på korset och han uppstod från döden. Och allt det här, det är fantastiskt att få tala om det en dag när vi firar nattvard. När vi proklamerar Jesu död och uppståndelse till dess han kommer. Det andra stycket handlar om att Jesus sänder. Som fadern har sänt mig, sa Jesus. Precis det vi läste om i Johannes 3. Så sände jag er, sa Jesus till sina lärjungar. Som sen sände andra lärjungar, som sände andra lärjungar. Och så hamnar vi här. Så det här betyder att Jesus har sänt oss. Och han sände oss på samma sätt som fadern sände honom. På grund av sin kärlek. Gud älskar världen, därför sände han Jesus. Jesus älskar Uppsala, därför sände han er. Hallå? Ja. Visst är det fantastiskt? I en sändning som går långt, långt, långt tillbaka i tiden. Och högt, högt upp i makthierarkierna, eller vad man ska säga. Så Gud, fadern, på grund av sin kärlek sände sin son. Och han i sin tur sänder oss. Jesus älskar Uppsala. Utanför porten till våran kyrka i Linköping så har vi nu för tiden ett jättestort plakat med ett stort hjärta. Och där står det, Jesus älskar Linköping. Och då var det någon som inte alls hört i kyrkan som gick förbi och som såg det där, tog ett kort på det, la upp på Twitter och skrev, så chi fick du Norrköping? Det tyckte jag var rätt fyndigt faktiskt. Nu kanske vi ändå måste liksom erkänna att det faktum att Jesus älskar Linköping och det faktum att Jesus älskar Stockholm betyder inte att han inte älskar andra städer. Även om det kan kännas så. Och det är bra för oss att veta. Men om vi nu zoomar ut lite från den här sändningen. Alltså Gud har sänt Jesus, Jesus har sänt oss. Så backar vi ut från det. Därför att det faktum att vi är sända, det är inte den enda sanningen och det är inte hela livet. Vi är kallade, var för sig och tillsammans, till Jesus. Till att vara med honom. Till att följa honom. Men det första Jesus sa till sina lärjungar var, kom och följ mig. Ett parallellställe i Markus så står det att Jesus kallade till sig de han hade utvalt för att de skulle vara med honom. Det är också en sanning. Och sen sänder han ut oss.
Han kallar oss till sig och så sänder han ut oss. Kom och följ mig så ska jag göra er till människofiskare. Han kallade dem till sig för att de skulle vara med honom och så sände han ut dem att förkunna evangeliet. Vi ska se en bild som illustrerar det här på ett sätt som jag tycker i alla fall är begripligt. Så våra liv som kristna har på en del sätt två sidor. Två sidor som inte är isärplockade som de här översta rutorna, utan som sitter ihop, precis som hjärtat därunder. Det mänskliga hjärtat har två sidor. Och när vi talar om hjärtats två sidor, den ena, ni vet, den ena sidan pumpar runt blodet till lungorna så att det syresätts, och den andra sidan pumpar blodet till resten av kroppen. Då tänker vi ju inte, vilken sida är viktigast? Precis, båda är viktigast. Försök att dela på ett hjärta. Och liksom, ja, det går ju att göra, men det går inte så bra för hjärtats ägare om vi gör det. På samma sätt så hör de här två sidorna av det kristna livet intimt samman. Det handlar inte om vilket som är viktigast, vilket som kommer först, utan det sitter ihop. Olika uppgifter, olika sidor som samarbetar för att skapa liv. Att vara med Jesus, att älska Jesus, att följa Jesus och att fiska människor, att sändas ut av honom till andra, att älska sin nästa. Det är två sidor av samma sak, det är lika viktigt. Så när vi idag talar om att Jesus älskar Uppsala och därför sänder han oss, så får vi inte glömma att det är en del av ett större perspektiv och en del av vårt liv. Men jag tror att idag, nu för tiden, är det viktigare än någonsin att betona att vi är sända. Att Jesus älskar Uppsala så att han sände oss. Det är lätt att tappa bort den sidan och fokusera på fel sätt. Vi kan ta bort den bilden. Jag tror att, alltså jag höll på att säga så här efter pandemin. Vi kan inte riktigt säga efter pandemin än, men det går ju åt det hållet. Vi kanske får leva med det här viruset resten av livet, men det kommer i alla fall att göra mindre och mindre skada. Men i den här tiden när vi nu liksom får börja ses igen och samlas igen, så finns det en fara att vi liksom tänker, åh vad skönt, äntligen får vi samlas igen. Och att vi bara tänker det. Att vi nöjer oss med att äntligen är det som förr, vi får ses igen, vi får samlas. Och att liksom målet blir att inte ha två mindre samlingar utan ha en större samling. Det tror jag är en fara om vi nöjer oss med det. Jag tänker att nu är det viktigare än någonsin att de minskade restriktionerna leder till att vi ser att nu kan vi verkligen leva som sända. Och nu kan vi börja sända också. Jag återkommer till det. Hur lever man som sända? Hur lever man missionellt? Hur tar jag det här faktum att Gud sände Jesus, Jesus sände mig? Vad betyder det i praktiken i mitt liv? Ja, jag tror att det allra viktigaste, det är helt enkelt att se, att omfatta, att bejaka att jag är sänd av Jesus. Så full av fel och brister som jag är, så har Jesus sänt mig till den här världen. Jesus har sänt dig. Jesus har sänt Korskyrkan till Uppsala. Inte för att vi är bäst och vackrast och störst och starkast och felfriast, utan för att han bara har gjort det. Han älskar Uppsala och har sänt er till Uppsala. Att se det räcker långt. Att förstå det, att börja tänka. Då tänker man på sig själv och på andra på ett helt annat sätt. Alltså om man tänker på sig själv, jag är kallad till Jesus, jag ska lära känna honom. Och sen så råkar jag ju bo här och ja, det var ju otur. Och hur ska jag göra nu då? Och folk tittar på mig och jag vet inte riktigt hur jag ska. Det är inte hela sanningen. Och det leder mig inte rätt. Men att se att ja, jag är kallad till Jesus. Jag ska lära känna honom. Men han har också sänt mig. Och jag ska göra honom känd. Då ser jag på mig själv och på andra på ett annat sätt. Rent konkret då? Alltså jag tycker ju eran strategi i Korskyrkan, bro till tro,
är klockren, är helt genialisk. Det är precis det det handlar om. Bön, relationer och ordet. Det är så vi lever som sända här i Uppsala. Jag vill ge ett litet inspel in i de orden. Några tankar och några erfarenheter. Bön. Om du inte redan gör det, så be konkret för 5 personer som inte känner Jesus varje dag. Bara någon minut. Fråga Gud, vilka ska jag be för? Skriv ner de namn du kommer att tänka på och börja be för dem. Någon minut varje dag och se vad som händer. För ett antal år sedan så började jag göra det. Jag hade naturligtvis bett för familjemedlemmar som inte känner Jesus och andra icke-kristna vänner innan dess. Att de skulle få lära känna Jesus. Men jag tog det här på lite mer allvar. Frågade Gud, vem ska jag verkligen be för? Så skrev jag en lista på 5 namn och så började jag be. Dagen efter så hör en av dem av sig. En person som jag inte har pratat med på månader. Dagen efter kontaktar hon mig på Messenger och frågar, varför är du kristen egentligen? Det blev lite väl snabbt bönesvar. Jag var inte alls beredd på det. Jag tänkte, nu får man be här några år och så kanske någonting händer. Men jag tror på det här, att börja be konkret. Be om öppna hjärtan. Be om en öppen himmel så de ser vem Jesus är. Och be att du får en öppen mun när du möter dem och att du är lite beredd att ta de tillfällen som faktiskt ges. I det här fallet var det ju en fråga som kom. Det var inte jag som försökte styra in samtalet på något smart. Jag hade inte pratat med människan på flera månader och så bara kom frågan, varför är du kristen? Be för 5 personer i din omgivning varje dag, någon minut. Be om ett öppet hjärta, be om öppen himmel och be att du får ha en öppen mun. Relationer. Ja, det är ju en så stor del av livet så det kan man ju prata hur länge som helst om. Men jag vill så en tanke. Provocera fram ett sätt att tänka när det gäller relationer till andra människor. Jag lyssnade för några år sedan på en australiensisk förkunnare som heter Michael Frost. Och han sa så här. De flesta av oss har inte evangelisationens eller evangelistens gåva. De flesta av oss kommer inte att bända upp dörrar och ta oss in i hem och proklamera frimodet. De flesta av oss är inte bra på att styra samtal så att man kommer in på andliga ting. Även om man naturligtvis kan lära sig sånt. De flesta av oss kommer att svara på frågor. Men, sa han, problemet är ju att ingen frågar. Problemet är, som han sa på engelska då, att vi behöver live questionable lives. Det är lite kul på engelska, för questionable kan betyda mer än att folk ställer frågor. Men det är det handlar om, att du och jag behöver ju hitta sätt. Vad är det där du tror på? Varför är du så annorlunda? Jag tror en av problemet för oss, även om vi har relationer med människor som inte känner Jesus, det är att vi lever som alla andra. Vi tänker som dem. Vi spenderar pengar som dem. Vi tittar på samma saker som dem. Vi gör samma saker. Det finns inget att fråga om. Ja, han är som vi. Och vi tar ju det som en beröm. Han, den där frikyrkliga killen, han är precis som vi. Vad skönt, tänker jag. Alltså, det finns naturligtvis någonting bra i att vara relaterbar. Att inte vara konstig och en kuf som folk blir obehagliga att vara runt omkring. Men samtidigt måste ju något i våra liv provocera fram frågor. Eller hur? Och det här är ju en jättestor fråga. Jag tänker inte fördjupa mig i den. Men det är ett sånt här ämne som vi behöver återkomma till. Det handlar om efterföljelse. Det handlar om att leva nära Jesus. För då kommer vi att tvingas göra val som sticker ut. Som får folk att fråga, vem är du egentligen? Och då lär vi ha ord att svara på deras frågor med. I Kolosserbrevet så säger Paulus, var kloka i umgänget med dem som är utanför kyrkan. Lägg allt era ord väl och ge dem sälta. Ni måste veta hur ni ska svara var och en. Petrus i första Petrusbrevet säger, var alltid beredda att svara var och en som kräver besked om ert hopp. Men då måste vi själva ha hopp.
Och på något vis demonstrera att vi har hopp så att folk undrar varför lever du med framtidshopp? För några år sedan så satt jag i köket med en kille från ett land i Asien som hade en av flyktingarna som kom i vågen 2015. Och vi hade liksom, han hade precis börjat lära sig svenska. Vi hade haft liksom en relation, jag hade varit god man för honom under en period innan han kunde svenska ordentligt. Så det hade hänt mycket, han satt i mitt kök och han var helt förtvivlad och hade väldigt bruten svenska. Men plötsligt så tittade han på mig och sa, Magnus, varför hjälper ni kristna oss muslimer? Nej, sa han, varför hjälper ni kristna alla? Och jag tänkte, oj, var kom det här ifrån? Vi har inte kunnat prata om Jesus, vi har inte pratat om kristen tro. Vi har inte pratat om varför, och förresten det gör vi väl inte, vi kristna kanske inte hjälper alla. Men han hade sett det och ställde frågor. Och jag blev helt ställd, men någonstans i det där så, gode Gud, vad ska jag svara på det? Ja, vi kristna är ju mycket bättre än muslimer, vet du. Nej, jag fick tanken att bara säga, alltså Jesus har sagt att vi ska älska Gud och vi ska älska vår nästa. Det är därför vi hjälper er. Va, sa han, har Jesus sagt så? Vad mer har Jesus sagt? Alltså att leva på ett sätt helt omedvetet så att det väcker en fråga och med ord få sätta ord på sin tro, vad viktigt det är. Och vad det gäller att ha bett igenom och tänkt igenom sitt liv och sina svar. Var beredda att svara var och en. Och där är ju det här sista ordet i bro till tro, ordet. Det handlar om att sprida de goda nyheterna. Och jag talar lika mycket till mig själv som till er när jag säger att vi behöver lära oss att kommunicera de goda nyheterna på ett begripligt och ett relevant sätt. Igår med församlingsledningen här så övade vi på några modeller för att dela evangeliet. Och det blir lite som det blir när man liksom övar på en modell. Men vad nyttigt det är att tvingas tänka igenom. Vad är det jag tror på? Och hur sätter jag ord på det som vanligt folk begriper? Ibland är vi stöpta i former och med fraser som går rakt över huvudet på folk. Inte för att evangeliet är irrelevant, utan för att sättet vi presenterar det är omodernt, helt irrelevant för dem. Människor som brottas med utanförskap och prestationsångest behöver höra att Jesus gav sitt liv för att ge dem en ny identitet. För att ge dem en accepterande och inkluderande gemenskap. Människor med klimatångest som är så vanligt, som på riktigt, inte bara lite orolig för framtiden utan på riktigt har klimatångest för sitt livs framtid. De behöver hopp. De behöver inte i första hand moralregler. Behöver inte i första hand våra gamla modeller för vad det kristna livet handlar om. Hur sanna och bibliska de än är. För några år sedan så råkade jag ut för det här att jag förstod eller såg att evangeliet kan möta människors behov på så många olika sätt. Syndernas förlåtelse, som ju är oerhört bibliskt och det är det här handlar om, kan betyda så många olika saker. Det betyder bland annat att vår skuld är avskaffad. Att vi är befriade från skuld. Men människor idag går inte omkring och känner skuld. Många människor som jag pratar med och som mina söner pratar med, de talar om skam. De känner en skam. De känner sig exkluderade. De känner något helt annat än en skuld. Mycket fruktan. Och grejen är, och det här upptäckte för några år sedan, att evangeliet talar mycket mer rent volymmässigt om skam och fruktan än om skuld. Den talar om skuld, det är relevant och det är viktigt. Men vi behöver lära oss
att förkunna evangelium så att det berör människor som upplever skam. Som upplever fruktan. Så ordet. Vi behöver lära oss begripliga och relevanta sätt att förkunna evangeliet. När Paulus sammanfattar hur han har spridit evangeliet i Romarbrevets 15 kapitel, då säger han att han har överallt spridit nyheterna om Jesus genom ord, genom handling och i den heliga andes kraft. Så ordet måste förkroppsligas. Vi ska inte undvika ordet, men vi måste ge ordet på ett helt sätt. Med ord som vi talar, med handlingar som bekräftar det ord vi talar och alltihop genom den helige andes kraft. För många år sedan så var jag på en studentfest i Linköping och försökte, det var en kompis där som undrade, vad har hänt med dig? Jag har hört att du börjat gå i kyrkan och du har blivit religiös och liksom använde sina egna fraser. Jag försökte förklara vad det var som hade hänt, men det gick inte. Det var hög musik och det ena efter det andra. Men så jag bara fick den här ingivelsen. Jag fixar inte det här själv. Är det okej om jag ber för dig? Jag brukar inte vara så där påflugen och frimodig, men jag fick den bara. Jag frågade, får jag be för dig här och nu? Okej. Så vi höll händer och jag bad kort. Jesus, jag fixar inte det här. Visa vem du är. Och den heliga ande kom. Och det var tårar och det var skakningar. Och liksom, vad är det som händer? Vad är det här som jag upplever? Ja, det är därför jag är kristen, sa jag. Alltså, vi kan prata rätt och vi kan handla rätt och det ska vi göra. Precis allt jag har sagt hittills gäller. Men det sker i den heliga andes kraft och vi måste lita på att den heliga ande. Lade du märke till vad det stod i det andra bibelordet jag läste? När Jesus sa, jag sänder er, som fadern har sänt mig sänder jag er. Och så andades han på dem och sa, ta emot den heliga ande. Så det är inte som att Jesus sänder oss och liksom, bye bye, lycka till. Utan han är med genom sin heliga andes kraft. Egentligen är allt det här som vi pratar om, det är ju hans kärlek, det är också han som gör det. Så i versen i Romarbrevet, när Paulus sammanfattar sin tjänst och sitt, hur han har förkunnat evangeliet, så säger han, jag vågar inte prata någonting annat än det Kristus har gjort genom mig. Det är självklart, det är Kristus som gör det genom oss och han sänder sin närvaro, sin ande med oss. Men vi gör väl i att slappna av. Det är han som gör, det är han som älskar Uppsala. Det är han som sänder oss och han går med oss. Det är hans kraft, det är hans ord, det är hans handlingar. Men vi är ju inte bara sända till Uppsala. Gud älskar världen, han sänder Jesus. Jesus älskar Uppsala, han sänder oss. Vi älskar Uppsala. Och därför sänder vi, vem då? Genom hela kyrkohistorien efter Johannes 20 så har grupper av lärjungar bett för platser och sänt människor dit. Nära och långt borta. Vi har en tendens att tänka på missionen, sändningen som någonting som bara är långt borta. Och det är den ju naturligtvis. De onådda folken, den pionjära missionen. Det ska vi för allt i världen fortsätta med. Men vi får inte glömma bort att vi är kallade att sända andra också till utsatta områden och platser där Jesus inte är förkroppsligad. I vårt närområde. Och det här är lite speciellt att prata om i Sverige. Lokala församlingar som Ryttargårdskyrkan i Linköping, Korskyrkan i Uppsala och andra behöver vakna upp över att vi är kallade att sända människor till våra närområden. Till platser här i Sverige, kanske till och med i Uppsala. Där Jesus inte är förkroppsligad. Där hans kärlek inte gestaltas. Det finns platser inte långt från där vi sitter.
där Jesu kärlek till människor inte liksom märks. Där det finns behov, där människor har konkreta behov som inte möts. Och därför behöver vi lägga händerna på varandra och sända varandra till platser en bit härifrån. Är ni med? Grejen med att prata om det här i svenska församlingar är att det väldigt lätt uppfattas som ett hot. Vi har ju fullt, vi får ju nätt och jämnt träffas och nu äntligen får vi börja säga, ska vi nu skicka iväg folk? Ska vi nu liksom tänka expansivt eller pionjärt? Ja, jag tror det är precis det vi ska göra i den här tiden. Vi mår bra av det, det är inte det som är huvudskälet. Men den här världen behöver Jesus. Uppsala behöver Jesus. Gottsunda behöver Jesus. Det finns geografiska områden, det finns socioekonomiska grupper som behöver Jesus. Där Jesus inte gestaltas, inte förkroppsligas. Och vi behöver i den sändningen vi har fått sända andra. Nu blir det tyst. Även i det här. Alltså, jag är sänd till Uppsala. Jag lever i bön med relationer, jag bygger relationer och jag liksom delar ordet på olika sätt. Det är en sak. Men även i sändandet av andra till andra platser funkar den här bro till tro-strategin väldigt bra. Tänk om du i tillägg till att be för några konkreta människor som du har i din relationsnätverk också skulle be för andra platser i Uppsala. Be för geografiska områden där det inte finns någon Jesus närvaro. Gå bönepromenader tillsammans. Dra ihop ett gäng, en cellgrupp, en husförsamling. Och gå bönepromenader. Bara någon gång, testa. Att gå en bönepromenad på en plats där du inte bor. På en plats där det är kanske ett utsatt område. Och be och se vad som händer. Be och fråga var du ska bo. Ja, men alltså, någon måtta får det vara. Ja, just det, vi är väldigt bra på att be när det gäller stora beslut. Vem ska jag gifta mig med? Vilken utbildning ska jag ha? Vi ber för små och stora beslut. Men väldigt få av oss ber och frågar var vi ska bo någonstans. Det tror jag är en jätteviktig fråga att ställa sig. Jesus, var vill du att jag ska bo? Be för din församling. Be att ni ännu mer blir en, inte bara en sänd församling, utan en sändande församling. Tänk när vi kommer dit att sändande blir minst lika viktigt som samlande. Det är självklart att samlande är viktigare än sändande. Nej, jag tror tvärtom. Jag tror att i den här tiden idag så är sändande, att sända andra, att sända oss själva, viktigare än att samla. Men det är bara jag. Bygg relationer, inte bara med grannar och kollegor och där du bor. Utan bygg relationer också i utsatta områden, andra områden i Uppsala. Gör kärleksinsatser. Ta reda på vad de konkreta behoven är och fråga, prata med varandra. Vad kan vi göra för att möta de behoven? Och ordet behöver förkroppsligas på plats efter plats efter plats. I varje sfär av samhället, i varje geografiskt område. Och genom att sända ut människor. Eller att ta missionella initiativ på olika platser. Så kan ni vara med och förkroppsliga Jesus i de områdena. Det kanske man inte kan göra själv, ensam som församling. Kanske man måste gå ihop några stycken, prata med varandra. Kan vi liksom hitta några människor som vill flytta till det här området, som vill göra en insats där, som vill ta ett pionjärt initiativ eller som rent av vill starta en församling där. Att börja tänka så. Att sända team tillsammans med andra eller själva om man orkar med det. Att be för det och att drömma om det. Det är inte omöjligt, det är inte ett hot. Det är inte liksom, oj, hur ska det då gå? Det är en enorm möjlighet. Jag har en vän som bor i ett annat land.
men som för något år sedan bor i ett område i den här staden som är bra, och har kontakt med grannarna och trivs där. Men som börjar fråga Gud, var vill du att jag ska bo? Och kom och tänka på ett bostadsområde bara någon kilometer därifrån. Som har mycket lägre levnadsstandard. Mycket mer multikulturellt än där hon bodde. Men det ena ledde till det andra. Och hon lämnade sin lägenhet och flyttade bara för någon vecka sedan in i det här nya bostadsområdet. Och det, man skulle kunna prata om den resan väldigt länge. Men jag tyckte det är så fräscht och så utmanande för mig. Att be var man ska bo och sen flytta neråt liksom i levnadsstandard. Det tror jag inte man alltid måste göra. Men i det här fallet blev det så. Och orsaken var ju kärleken till Jesus. Och att Jesus älskar människorna i det bostadsområdet. Ja, Jesus älskar Uppsala. Och därför har han sänt er hit. Lev som bromänniskor. Som sända människor. Och sänd på samma sätt som Jesus har sänt er. Sänd andra till andra platser. Nära och fjärran. Sprid de goda nyheterna om Jesus. Sprid den där kärleken. Genom ord, genom handling och i den helige andes kraft. Amen. Låt oss be. Gud, tack för att du älskar oss. Och tack för att du älskar så mycket att du sänder. Tack Jesus för att du har sänt oss. Tack för att du har sänt människorna som sitter här. Som kommer hit om någon timme till Uppsala. Hjälp oss genom den heliga andes kraft. Att leva som sända och att sända andra. Och att sända varandra. Herre, när vi tar del av bordets gåvor. När vi minns hur du i kärlek sändes hit. Levde, demonstrerade Guds rike. Dog och uppstod. När vi proklamerar det här genom att ta del av bröd och vin. Hjälp oss att se våra grannar. Men också människor på andra platser i Uppsala som inte har möjlighet att ta del av din döda uppståndelse. Gör detta till både en kontemplativ och en missionell stund. Och min bön för den här församlingen är att den ännu mer ska bli en sändande, reproducerande församling som kanske minskar i antal just här men ökar på andra platser. Jesus, det är min bön. Amen. Vi kommer nu att sjunga en sång för er. Och jag vill bara uppmuntra dig att fundera vilka 5 personer som behöver stå på din lista. Jag tror att det är jätteviktigt och ett väldigt lätt steg att ta. Och jag för några år sedan fick samma uppmaning att göra en sån här lista. Jag gick på gymnasiet och skrev upp bland annat 3 personer som gick i min klass. Och samma vecka, jag tror att det var 3 dagar senare, så kom de med frågor. De hade frågor om tro, om livet, om hur jag tänkte, hur jag resonerade genom min relation med Jesus. Så att gör det under tiden vi sjunger. Broken within, overwhelmed by the weight of your sin, Jesus is calling. Have you come to the end of yourself? Do you thirst for a drink from the well? Jesus is calling. Oh, come to the altar, the Father's arms are open wide. Forgiveness was bought with the precious blood of Jesus Christ.
grace and sakes. Come today, there's no reason to wait. Jesus is calling. Bring your sorrows and trade them for joy. From the ashes a new life is born. Jesus is calling. Då ska vi alldeles strax fira nattvard, och ni som ska vara nattvardstjänare får jättegärna komma fram. Att fira nattvard kan man göra på många olika sätt faktiskt. Det behöver ju inte vara den här organiserade formen. Och av respekt för alla som är här så kommer vi att härmed avsluta sändningen från Korskyrkan, den här gudstjänsten. Varmt välkommen tillbaka. Och är ni några stycken hemma eller om du är själv, så får du naturligtvis jättegärna ta fram något brödartat, någonting att dricka och genomföra nattvard i hemmet. Jag har själv provat det, vi var bara 3 stycken, det var lite märkligt, men en fantastisk stund. Så tack för att du har delat den här gudstjänsten tillsammans med oss via en skärm någonstans. Varmt välkommen tillbaka nästa söndag 10:00.